turn on the lights, we're gonna lose our minds tonight. What's the dealio? I love it so too much, 5 a.m. to the video of where's the rock and roll. Party crashes, party snatches. So serious. So raise your glass if you are home. In all the right ways, all my underdogs. We will never be, never be anything but loud. And nitty gritty, dirty little freaks. Won't you come on and raise your glass? Just come on and raise your glass. Globen! Med Raise Your Glass. Varsågod, Laila. Ja, Elin. Du vet ju hur man ska få igång en arena. Jag är jätteglad att du valde en riktig partylåt och att vi här inne fick följa med på festen. Kul med koreografi, kul med alla dansarna på scenen och att du själv tog dig tid att lära dig lite danssteg under den här veckan. Jag vet ju att schemat har varit ganska späckat. Jag måste bara också säga att din resa under den här tävlingen har varit fantastisk. Du går från klarhet till klarhet. Bra jobbat. Tack så mycket. Ja, du Elin, för ett par veckor sedan fick du sjunga en egen låt, ett nytt element i Idol den här säsongen. Och din låt The Fire har nu passerat 700 000 streams på Spotify. Och du ligger etta av alla idolerna från den veckan, kan jag säga dig. Det tycker jag är ett bevis för det jag har hävdat hela den här östern. Och det är att du är född och blir popstjärna. Tack. Den här blyga lilla tjejen som sitter där vid sidan av scenen. Så fort man sätter på henne lite smink och släpper upp henne på en scen. Och så har hon några danssteg och gång på och då bara fullständigt exploderar det. Och det är exakt så en modern popstjärna ska vara. Tack för det. Tack. Ja du Elin, det här var inte illa pinkat. Eller vad säger du? Lite för skämt. Alltså så här. Alltså, jag önskar att folk hade 5.1 hemma för att det här är en sån stämning i Globen så det är löjligt. Du fick den att bara koka. Du har någonting gemensamt med våran stjärngäst som kommer sen senare. Det är att man känner att du verkligen vill vara en entertainer. Och du går alltid in och försöker vara positiv och du försöker göra det bästa av, liksom, av hela situationen. Och även fast du dragit sig med en jäkla massa sjukdomar så har du ändå hållit huvudet högt. Och det är det som gör dig till en idol och det är därför du är här ikväll. Jättebra jobbat. Tusen tack.